Här kommer Christer Sjögren. Han anlände en dag senare än de övriga deltagarna till inspelningarna av Så mycket bättre. Varför jag kommer en dag efter de andra? Det var för att det var inbokat långt före. Och jag var tvungen att utföra de jobben som jag åtagit mig. Men de gick med på att jag kom en dag senare. Och då kör vi, så jag. Okej, det ska bli jättekul. Fanns det någon av de andra medverkande som du hade önskat att de skulle också få vara med i den här säsongen? Ja, alltså men jag tycker blandningen blev väldigt bra. För jag tycker samtidigt det är spännande och kul att träffa nya artister och kollegor som man inte har jobbat med. Men så är det klart, det är kul att återse gamla vänner och kompisar också. Som Charlotte Perrelli till exempel. Vi har ju jobbat ihop många, många gånger. Hon har varit med mig på 4 år på raken på julturnéer och sånt här. Så vi känner varandra väldigt bra. Och nu kommer du en dag efter de andra. Hur känns det? Jo, det känns väl bra. För att jag var tvungen att slutföra mina åtaganden först. Och när det inte var några problem så får det ju bli så då. Och under din dag som du kommer ha, finns det någonting som du har bestämt att prata om speciellt? Nej, det har jag inte gjort. Jag ska känna in atmosfären och stämningen och allt sånt där. Alltså det får ju ge sig självt. För i intervju har du ju varit ganska öppenhjärtad med din kamp mot alkoholmissbruket. Är det någonting som du kommer prata mer om? Om det kommer upp så är det inget konstigt med det. För nu har jag ju kommit till rätta med det. Så det kan man ju, att det går faktiskt att göra det. Så att om ämnet kommer upp så är jag inte blyg eller rädd för att prata om det.